föreningsmedlemmar och övriga bjudna gäster. Mitt namn är Kadia Adam och det här är Marian Hassan. Det är en stor ära att ni idag deltar i invigningen av vår nya lokal här i Bergsjön samt möjligheten att delta och fira kvinnodagen, vilka innebär att det är internationella kvinnodagen idag, om ni inte visste redan, vilka inträffar 8 mars varje år, och det uppmärksammar ojämställdhet och kvinnornas situation över hela världen. Den här lokalen används som utbildningscenter och mötesplats för ungdomar och föräldrar. Samtidigt lär man dem den somaliska kulturen och traditionen. Lokalen är öppen för alla etniska grupper här i Sverige och framförallt de som bor i östra Göteborg. Det här huset blir verksamhetsplats för 2 olika somaliska föreningar. Ena heter Somalia Sverige vänskapsförening och den andra heter Somalia Sportklubb. Programmet kommer innehålla idag följande aktiviteter. Kulturinslag uppträder av Somalia Sverige vänskapsförening och Somalia Sportklubb. Klockan 6 är det fika. Vi bjuder på somaliska traditionella mat. Sor som är traditionell mättande måltid som påstår av majsmjöl. Majsmjöl gör vi mufo och anjero, dango, bun. Majs gör vi av ambulo också. 18.30 kulturinslag kvinnors roll. 19.00 avslutar vi, gäster har avslutningstal. Då välkomnar vi i scenen Adam Mohammed, ordförande för Somalia och Sverige vänskapsföreningen. Tack så mycket Mariam och Kadia. En gång till, ni är välkommen och det är stort ära att ni är här och deltar i det här invigningen dag. Samtidigt det är också 8 mars. Det är en internationell dag som alla kvinnor firar för jämställdhet och allt. Fred, då jag vet att många kvinnor kämpar att bli fred i hela världen. Så den här föreningen, Somalia Sverige vänskapsföreningen, det är en ideell förening och bildades 10 år sedan. Och då vi riktar vår aktivitet är mot att utbilda barn, ungdom samt att utveckla vår kultur. Somalia har en rik kultur. Vi har folkdansgrupp. Samtidigt vi har idrottmän. Vi samarbetar med en somalisk förening som heter Somalisk Sportklubb. Det här lokalen, vi använder både de somaliska sportklubb och de kulturella föreningar. Vi samarbetar tillsammans att utveckla våra barn för att vi bor här, det här området östra Göteborg. Sista 2 åren vi har jobbat som vi har gjort mycket aktivitet som nattvandring, utbildning, läxning, allt möjligt att utveckla våra somaliska man och våra somaliska barn. Nu det kommer också till nyanlända somalier som behöver mer stöd. Och det här lokalen använder vi att utbilda dem och utbilda våra framtidsbarn, de som tillbaka. Det är deras aktivitet lokal. Och jag lämnar mitt ordet till Somaliska Sportklubbs ordförande Mustafa Omar. Tack så mycket. Mitt namn är Omar, ordförande för Somaliska Sportklubb. Det är idrottsföreningen som bedriver fotbollsverksamheten. Den föreningen bildades 2006 och vi har 108 medlemmar. Nu vi har 2 lag, A-laget och B-laget. A-laget spelade på 6 och B-laget spelade C-laget 4. Vi har haft de senaste 2 åren aktivitet i Bergsjön. Vi samarbetar familjebostäder och stadsdelen östra Göteborg och Bergsjönsskolan där jag jobbar. Vi har haft skolaktiviteter också. Det innebär att vi har skollagen, sportlag, djurlag och bosslag. Lag och mellanstadiet som går våra område mellan Kortedal och Kommetvällen. Vi också samarbetar familjebostäder, fritidsgården, skolor, framförallt Bergsjönsskolor, Bergsjönsskolor.
Vi vill utöka vår verksamhet, friidrott och basket, framför allt tjejer. Vårt syfte med verksamheten är att uppmuntra och stödja barn och ungdomar som bor i Persjön med olika medel att förebygga med de inte hamnar i kriminalitet och droger. Vi hjälper till de som är skuldtrötta och saknar motivation i sitt skuldarbete genom läxor. Tack för att ni lyssnade på mig. Tack ska ni ha. Från familjebostäder. Siv. Jätteskoj att få komma hit idag. Oj, jag är inte någon sån här mikrofonmänniska, men jag får försöka rätta till det här. Roligt att så många är här, roligt att så många ungdomar är här. När har ni er nästa match? Måndag? Söndag? Vart? Förlåt? Okej, då ska jag komma dit och se om man spelar. Jag lämnar över den här blomman till kvinnan. Sen hoppas jag på ett jättebra samarbete. Vi har börjat i Bergsjö centrum och vi kommer att flytta tillsammans över till Siriusgatan. Där jag hoppas på en bra sommar med er alla. Nu vill jag välkomna Thomas från resursförvaltningen. Thomas! Ja, hej. En del känner ju mig och jag har ju haft förmånen att träffa somaliska föreningar förut. Men nu är jag här därför att jag jobbar på sociala resursförvaltning i Göteborgs kommun. Och det är lite skoj därför att vi har ju precis fått ett uppdrag nu från kommunen att jobba tillsammans med föreningarna när det gäller det som ordföranden sa inledningsvis, det här med familjeåterförening och att hjälpa till så att de somalier som kommer nu får bästa möjliga mottagande. Så jag hoppas att vi kan samarbeta med Vänskapsföreningen, Sportklubben och också andra föreningar i fortsättningen kring detta. Det var skoj att jag fick komma. Jag vet inte om jag har träffat alla, det tror jag inte. Någon känner säkert igen mig. Adam känner igen mig. Fler har säkert träffat Ulf Boström. Jag har en hälsning med från honom. Han sitter på tåget ifrån Borlänge och på väg ner till Göteborg. Han har varit där och pratat lite om integration. Det som vi jobbar med. Mira har jag med mig, min kollega. Hon ska vidare sen och fira den här speciella dagen idag. Den 8 februari, internationella kvinnodagen. Jag är jätteglad att jag har fått komma hit. Jag har med mig denna ifrån oss integrationspoliser. Och jag hoppas att den, precis som föreningen, kommer att fortsätta och leva länge. Så att det är från oss på integrationspolisen till er alla. Ja, hej allihopa. Camilla är från ABF Göteborg, Arbetarnas bildningsförbund. Först vill jag passa på och gratulera alla kvinnor på internationella kvinnodagen. Jag har inga blommor med mig, men jag kan säga att med all stolthet att vi har varit med från början och investerat denna lokal och hjälpt förening för möbler. Ja. Jag är anställd på ABF sedan 2002, alltså 11 år tillbaka, och jag har haft kännedom för Somalia, Sverige, vänskapsföreningen sedan dess, och det betyder att föreningen har haft samarbete med ABF tidigare.
Då föreningen hade en lokal i centrala Göteborg på Stamgatan, vilket i november tyvärr blev uppsagt och flyttat hit. Vi blev jätteglada att de fick en ny lokal och jag önskar dem all lycka i framtiden. Tack. Jag vill gärna presentera Anette Karlsson som har nagelskola. Anette är en underbar person som vill bidra och hjälpa somaliska kvinnor att utbilda sig till att fixa naglar. Jag bodde själv som invandrare i USA i 22 år och kom hit till Sverige för 30 år sedan med den här nya idén om att det här med nagelvård ska bli ett yrke. Nu finns det 8000 salonger i Sverige där de sitter och arbetar med naglar. Så det har blivit en väldigt, väldigt stor sak som ni kan se på många shoppingcentra. Där hela lokalen fylls av människor från Vietnam till exempel. Ni har kanske sett att det har blivit väldigt stort. Och då tänkte jag, i och med att olika grupper kan göra detta, så ville jag ju ha de kvinnorna som kanske inte pratade så bra svenska. Eftersom detta är ett handarbete, man sitter och jobbar med händerna. Man behöver inte prata svenska nödvändigtvis, åtminstone inte första veckan. Jag hade tänkt att vi skulle ha kursen i 3 månaders perioder. Och när man har gått en gång, om man fortfarande inte är så jättebra på svenska, så kan man gå en gång till. Och det enda jag suktar efter nu, det är, jag håller på att leta efter en lokal. Materialet har jag fått ifrån alla de importörer i Sverige som ställde upp och skickade mig gratis material. Så jag behöver en lokal och jag behöver de kvinnorna som vill gå utbildningen. Och det är lite svårt att få kontakt med de arbetsförmedling och sociala och allt det här där man får sin försörjningsstöd. Och jag har inte lyckats så bra. Jag har pratat med kommun och stat och politiker och Borlänge och Spånga och invandrare och migrationsverk. Och jag kommer liksom ingenstans. Att, jag måste säga att jag har bott utomlands för länge och vet inte hur man gör. Men till slut så ska jag ha en skola. Jag hittar en lokal idag. Och jag hoppas på finansieringen så att de som kommer till skolan får försörjningsstödet även om de går på kurs. Så det är min dröm att kunna öppna det här och att de ska ha ett yrke. För det är också ett fantastiskt yrke med produkter från Somalia. Och när jag hittade produkterna från Somalia, då tänkte jag de bästa att sälja dem och marknadsföra dem, det är ju kvinnorna från Somalia. Ni gör ju väldigt mycket som jag ser för ungdomar och barn och alla somalier, men just kvinnorna, det här tyckte jag passade. Jag vill presentera Mahmoud Daib, Somaliska föreningen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hej alla. Mitt namn är Mahmoud Daib och jag representerar Somaliska distriktsförbundet i västra Sverige. Samtidigt Somaliska föreningsrådet i Göteborg, en nätverk som nu bildade. Och det är väldigt stor ära för mig att komma till den här invigningen för Somaliska vänskapsföreningen som är Somalia-Sverige vänskapsförening som är en av viktigaste för föreningen som vi hade länge samarbetat i distriktet och nu i den här bildade Somaliska föreningsrådet. Och jag hoppas, tror att den här lokalerna blir en utvecklingslokal för somalierna som har kommit nyligen till Sverige. Och de kan utnyttja sina olika aktiviteter, kan lära sig språket, kulturer och integrera i samhället på ett positivt sätt. Jag gratulerar för 2 föreningar samtidigt i sportklubben som är väldigt viktig och som ni känner till, sport är väldigt viktig för samhället, speciellt ungdomar och de som spelar boll. Och det är detta som man kan locka ungdomarna att de ska komma
sin fritid och syssla med en positiv sysselsättning under tiden istället att de står i torg och gör någonting annat. Jag säger de två föreningarna tack så mycket och så hoppas att vi kan fortsätta den här utvecklingen tillsammans till att vi ska få nå våra mål. Tack för det. Nu vill jag presentera Fadouma Daoud, ordförande för somaliska kvinnor. Bismillahirrahmanirrahim. Waxaa farxad weyn ah oo aan la soo koobi karin kulankan aad ka soo wada qayb gasheen oo kulminaya soo dhaweyn iyo xaflad furid la furaya golaha cusub iyo maanta oo ah maalintii 8 Maarso ee ah maalintii haweenka adduunka oo runtii ah maalin taariikh weyn ah. waxaan filayaa dadka qaar inay yaqaaneen laakiin dhallinyaradeena hadda soo baxday 8 Maarso waa loo dabaaldegaa laakiin micnaheedu lama yaqaano. runtii 8 Maarso waxay ku timid maalin fog oo aad iyo aad u fog. waxaa soo istaagay ay ku bilaawatay haweenkii u shaqaynayay warshada dharka ay ku taalo New York ayaa waxay u istaageen inay helaan xuquuqda haweenka ay leeyihiin. way soo bannaan baxeen ololaa lagu qaaday ciidankii ku qaaday dib baa loo ceshay. aadan maxamed ibraahim aadanoor ah gudoomiyaha ururka saaxiibtinimada Soomaalida Swedishka caawa halkan waxaan u joognaa inaan furno lokaalka ay yeesheen labada ururka Soomaalida saaxiibtinimada Swedishka Soomaalida iyo ururka Somali Sport Club SSCO loo yaqaano. munaasabadan maanta caawa dad badan ka soo qayb galay xaafadda Osriya Toboor Soomaalida degan wada yimideen. hadda intaas waxaa dheer maalinta hooyooyinka ku soo beegmatay hooyooyin badan xaflad sameeyay caawa annaga hadda caawa hooyooyinkan u dhaafayna meesha inay sii damaashaadaan munaasabadaas daraadeed. marka lokaalkan haddii ilaahay wuxuu noqon doonaa lokaal oo wax lagu barto waxbarashada iyo dhaqanka haddii ilaahay idmo. awalan marka waxaan salaamayaa TV-ga qarankan soo booqday anagoo magaca ururka Somali SSCO ku hadlaya. xaqiiqdii xafladan qiimaha leh maanta noogu soo aaday laba xaflad oo xasuus badan ugu leh
maalinta haweenka sharafta leh ilaahay uu karaameeyey maalintooda khaaska maadaama ay tahay haddana waxaan isku soo aaday xafladeennii aan ku furan lahayn lokaalkeena oon ugu talagalnay mustaqbalka inaan dhalinyarada Soomaaliyeed carruurta asaaskooda aan ku dhisno taasoo aan rajeynayno insha Allah taala in Soomaalida ku nool gobolkan Gothenburg khaasatan xaafadan inay u noqoto saldhig wanaagsan wax ayala loogu dhiso farxadan iyo guushan iyo maanta waxaan rabnaa in la qaybto Soomaali weyn anagoo markaas ku hadleen magaca ummadda Soomaaliyeed waxaan hambali u direynaa ummadda Soomaaliyeed markasta ay joogto iyo shacabka Soomaaliyeed gobolka Gothenburg khaasatan ciyaartooyda iyo waalidiintaba magacaygu waa Umar Cabdi oo ah gudoomiyaha ururka Somali Sport Club waxaa halkan isugu nimay in laba xafladood sida sheeyan uu sheegay midda hooyooyinka iyo midda lokaalka cusub oo la furay marka anaga dhinaceena waxaan lokaalka ka qayb qaadanayna dhinaca idroodka oo aan football ah oo haddana waxaan kusii daraynaa basket iyo free idrood marka lokaalka waagii hore lokaal la'aan ayaan haysay hadda waxaan helnay lokaal weyn oo nagu filan waxaan u dhow garoon oo aan ka faa'iideysan doono inaan ku dheelno dhinaca tekniiga garoonka aan ku dheeli doono oo hoomka noo ahana uu u dhow yahay wax saas u fog nooma soo jiro marka waxaan isleenahay aad iyo aad ayay noogu fiican tahay lokaalka meesha aan ka helnay waxaa maanta mahada horta marka ugu horeyso waan mahad u celinaynaa TV-ga oo qaranka oo na soo booqday oo halkaan noogu yimid waxaan kaloo maanta oo maalintii haweenka adduunka oo aan ayadana xaflad ahaan aan ka qayb qaadanayno siday saaxiibadayba sheegeenba meeshaan lokaalkan cusub waxaa wada leh labada urur oo ay saaxiibaday hore usoo sheegeen oo aan rabno inaan urur aan ku mideyno Soomaalida aan wax ku tarno dhalinyarada iyo ciyaalka da'da yar ee halkan ku soo koray